Det var ofta så på söndagarna då hade hembiträdet fritt och min mor skulle laga söndagsmiddag och så vidare. Då var min far och jag, han tog mig med ut och vi åkte spårvagn till någon utkant och sen vandrade vi lite runt. Han berättade då om, det var ju gårdar som han kom förbi och han berättade om. Och det medverkade väl till att jag fick ett starkt intresse för det som var gammalt. Min far var mycket intresserad av och tog mig mycket tidigt med till museet. Vi gick ofta dit. Här är ju möbler från olika hem, både allmogemöbler och annat. Här har vi ju nyrokokon med. Jag var besluten att bli museiman redan när jag var i 14-15 års åldern. Nyrenässansen med den här typen av soffa, jugend. Och det sa folk då när jag berättade att jag tänkte bli museum, men du är inte klok. Det kan man inte leva på. Det är sånt som man har vid sidan om. Ja, jag tänkte som så att det ordnar sig alltid. Jag var väl lite romantiker. Det här är ju ganska lustiga saker. När det var kallt och man inte hade mycket värme inne i husen, kanske särskilt där man sov, så kunde det vara väldigt skönt att ha en sån här och lägga i sängen och värma upp. Då hade man glöder i de här sängvärmarna. Jag var ju lite inne på att jag ville bli lantbrukare, men det tyckte min far att det var ju inte. Jag snuddade väl också lite vid att bli affärsman som han, men det tyckte han ju inte att jag var precis. Jag var lite för, ja, vad ska man säga? Ja, han tyckte att jag framförallt hade läshuvud, som han sa, och borde utnyttja det och gå vidare. Jag började ju i en kindergarten där det fanns en läsklass. Och här lärde jag mig läsa alltså, och skriva och räkna. Och då sitter jag där. Och då var jag 6 år. Sen kom jag ju över till Östra skolan som det då hette. Och här är då också, hade jag ju kamrater som kom ifrån den gamla Västra skolan som var nedlagd. Och där var ju flera stycken som bodde i nödbostäder på inrymda i det gamla fängelset på Malmöhus. Och det var ju, de hade ju verkligen svåra förhållanden. Arbetslöshet. Jag har märkt det av undernäring och så vidare. Jag minns just en liten pojke där som heter Ture som jag tyckte hemskt synd om. Jag ser att fortfarande så står den här inskriften där, Herrens fruktan är vishetens begynnelse.
Det trodde jag att inte det fick lov att vara längre. Här har vi ju vaktmästeriet. Hej, hej. Hej, jag heter Torsten Andersson. Niklas. Jag är student här, 33. Okej. Ja. Kan man få komma in i aulan? Det kan vi ordna. Ja, här var ju morgonbön då, innan orgeln, ja. Och där har jag hört en av våra stora musiker sitta och spela, Sixten Ehrling. Ja, ja. Han gick några klasser under mig. Det var det, ja. Och sen kom ju senare Bertil Bokstedt också som blev operachef. Mm. Jaha, nu är det inte morgonbön, va? Nej, tyvärr. Skulle behövas. Men det var ofta väldigt tråkigt. Ju. Det var, det var kristendomslärare som då. Jaha, här hade vi ju studentskrivningar också. Mm, ja, de har haft det också. Ja. Det var lite bänkar och allt. Ja. Det är mycket med nationella skivor. Det var ju lite nervöst då. Ja. Det är Edvard Perssons son här. Jaha, ja. Där står jag. Men alla de andra är borta. Ja, och sen är man här framme vid när man skulle ta studenten. Då fick man ju skaffa sig smoking. Man skulle ta studenten. Och då hade man ju stiv krage och svart rosett. Men det är ju mycket när flickorna har kommit in i bilden. På Palladium, över det konditoriet där det var musik och lite dans, T-dansant. Där kunde man ju träffa. Men jag hörde till de blyga som inte höll mig framme där vid dagen.